igår så blev det ju återigen då dramatik när det handlar om regeringsbildningen i Sverige. Vi kommer förstås att följa under den här sändningen vad det är som händer. Det handlar framförallt om moderatledaren Ulf Kristersson som igår fick tummen ner av två av sina allianskompisar och som idag har bokat möte med talmannen söndag och allt. Anders Pihlblad, god morgon. God morgon. Ingen rast, ingen ro. Han ser lite bekymrad ut på den här bilden tycker jag. Och jag tror att just den här bilden har fångat hur han känner sig just nu, även om han var tagen vid lite tidigare tillfälle. Ja, alltså han har väl all anledning också att känna sig ganska bekymrad. Han uttrycker en stor frustration och detta gjorde han både på Facebook och Instagram i ett inlägg där han egentligen ställde ett ultimatum till de andra borgerliga partierna. Att han vill veta, kommer ni rösta på mig? Jag kan tänka mig en regering. Och så säger han 3-2-1 alternativ. I princip kan han tänka sig en minoritetsregering ledd av Moderaterna och så vill han så fälla stöd ifrån de andra borgerliga partierna. Och det här tog ju, vad ska vi säga, hus i helvete. Det kan man väl säga. Du ser lite av rubrikerna som har varit de senaste dagarna. Ja. Alliansen består av 4 partier. Det är ett citat från Annie Lööf. Exakt. Annie Lööf var ju supertydlig med det. Är det alliansen så är det 4 partier, varken mer eller mindre. Precis. I så fall är det någonting annat, säger hon. Så att reaktionerna har varit jättestarka. Löfven jublar, men har heller ingen lösning. Kristersson ger upp regeringsförsöket. Det är lite så här det har tolkat. Ja. Man kan tänka de stora problemen han har just nu, det är när han tänker, tror jag, på Annie Lööf, men även när han då tänker på Jan Björklund. För att på något sätt, de som nu sätter ner foten också, de tycker inte att han har gjort sitt jobb. Det får man läsa lite mellan raderna. De tycker inte att han har gjort det här på ett bra sätt. Det vill säga när han ska sondera hur en regering ska kunna se ut. För det här är ju drömregeringen just nu då. För alliansen. Ja, precis. Och då vill då de andra allianspartierna, i alla fall 2 av dem, Centern och Liberalerna, även ha med Stefan Löfven på något sätt. Man har tänkt sig ett samarbete. Men om man ska sammanfatta lite hur de pratat på sistone så verkar det snarare så att de kan tänka sig att det är Stefan Löfven i så fall som leder en sån regering. Om man nu ska tolka det här. Mm. Och det är lite så det här man får göra i det här läget. Men var det inte så? Nu satt ju säkert du precis som jag och plöjde olika nyhetssändningar igår för att få se vad händer. Vem kommer uttala sig? Vad kommer de att säga? Det var ju presskonferenser hela dagen igår. Och jag tyckte att både Jan Björklund och Annie Lööf var ganska skarpa i sin kritik mot Ulf Kristersson. Och att de verkade rätt irriterade. Mm. Och också, det var någon av dem som påpekade att det var lite förvånande kanske att detta nya regeringsalternativsförslag kom via sociala medier. Mm, men så verkar flera av dem. Annie Lööf är också väldigt mycket på sociala medier. Ulf Kristersson kommunicerar ofta via Facebook och Instagram. Men när det gäller en sån här stor sak, då kan man ju tycka att man sätter sig ner. Nu vet vi inte exakt vad de har sagt till varandra. Jag tror inte att någonting som stod där var någon överraskning för de andra. Däremot så tror jag att de tyckte att det här skulle man hålla i en mindre grupp. De hade nog hoppats på att få ses på måndag morgon och jobba vidare då kanske. Ska vi bara kort titta på alternativen också. Den enda som verkligen målade fram alternativ och vågade göra det här läget, det var Jan Björklund. Han tänker sig lite olika varianter. Mm. En sån här stor regering, alliansen plus Socialdemokraterna. Han pratade också om att man skulle kunna ha en sån här stor allians men med Miljöpartiet. Det skulle i så fall innebära att Miljöpartiet byter block. Och då har ju Stefan Löfven sagt att det är block som är störst och också de som ska förbilda regering. Och det skulle det bli i så fall här. Svårt att se hur de skulle komma överens. Sen pratar han också om då Björklund att ha en stor koalition mellan Moderaterna och Socialdemokraterna, de gamla ärkefienden. Mm. Vilket säkert också skulle vara problematiskt. Och det är nästan en sån här lösning som man tänker sig skulle vara i nästan i krigstid eller något sånt. Men det säger ju någonting också om hur Jan Björklund ser på läget just nu. Det är ju ett väldigt kritiskt läge får man väl ändå säga. Det är ju det. Ja. Och någon måste ju få då chansen. Blir det Ulf Kristersson igen eller blir det då Stefan Löfven? Och är det vi får svar på när vi vet vad Ulf Kristersson har sagt till talmannen på mötet som är klockan 11 idag? Kanske. Eller också får vi information om att det blir en ny talmansrunda och så ska han prata med alla en gång till. Och sen ger han kanske uppdraget till Stefan Löfven. Men det blir ju inte lätt för Löfven heller om han ska försöka bilda regering. För hur ska den se ut? Det vet man ju inte heller. Men jag tycker ändå att Centern och Liberalerna har ju ändå sagt att i nuläget så tycker de på det här sättet. Mm. Vad det innebär, vad det är för brasklapp,
Vet inte. Det är lätt att bli förvirrad i det här politiska läget. Vi försöker stå stadigt här på jorden. Men det är därför du är här, Anders Pihlblad, med oss hela morgonen. Närmast när vi kommer tillbaka så kommer du och Malin Collin att titta på också andra rubriker som har dominerat nyhetsflödet under veckan. Men sen kommer du sitta, hålla koll på vad som händer i riksdagen, när de samlas för möte, om det är någon som gör något utspel innan dess. Så att vi lovar att händer någonting så får vi reda på det av Anders Pihlblad. Dessutom så kommer ju Dr. Mikael idag. Han kommer efter nyheterna klockan 9. Han ska prata om ett väldigt spännande ämne tycker jag, nämligen vårt minne. Bland annat ska han visa hur man kan testa för Alzheimer. Och så kommer han också svara på era frågor om minne på fraga.doktorn@tv4.se. Vi är strax tillbaka. Jag kan inte uttala det.
så har det blivit dags att summera några av veckans nyhetshändelser. Och då säger jag välkommen igen till Anders Pilblad som ju hela morgonen håller koll åt oss på regeringsbildandet och dess förvecklingar, får man väl ändå säga. Och välkommen också Malin Collin. Jag tänkte vi börjar hos dig. Vad har väckt ditt intresse bland rubrikerna den här veckan? Det är de här siffrorna. 6 nollor i rad. Och varför det här är väldigt intressant är för att detta är koden till Kanye Wests iPhone. Jag vet, jag såg klippet. Ja, man tänker, hur kan detta ha blivit en nyhet? Det är väldigt märkligt. Men förklaringen finns här. Kanye West besökte president Trump denna veckan för att äta lunch och prata lite. De åt för övrigt grillad kyckling med sparris. Och han berättade, de pratade lite om till exempel kriminaliteten i Chicago och hur Kanye West tydligen kände sig som Superman första gången han satte på sig Make America Great Again-kepsen. Mm-hmm. Så det blev mycket snack kring detta. Men den stora snackisen var att när Kanye West i detta möte med presidenten tog upp sin telefon för att visa en bild och snabbt slår in sin kod inför tv-kamerorna och den är då 6 nollor i rad. Detta blev en jättestor händelse både i sociala medier och i vanliga liksom, tidningar. Så här såg det ut. Det var The Telegraph, det var USA Today. Alla skrev, och många skrev om att det här är inte en säker kod och uppmanar folk att tänka till lite här hur man gör. Så man kan ju hoppas att Kanye har ändrat sin kod nu om någon liksom försöker stjäla hans mobil. Men det blev ju också väldigt mycket annat snack på grund av det här mötet. Till exempel den här gick runt väldigt mycket, bilder på Beyoncé och Jay-Z som liksom raderar då Kanye West nummer. De vill inte längre vara kompis med honom efter det här. Så det blev väldigt mycket snack. Men det var på skoj? Ja, det var på skoj. Ja, det vet vi ingenting om. Den här sekvensen däremot är också på skoj, men också på riktigt. Den här har gått runt enormt mycket i sociala medier. För det var så att när Kanye West skulle gå ifrån det här mötet med presidenten så kastade han sig i Trumps armar i en stor kram. Vilket då många jämförde med den här sekvensen i filmen 12 Years a Slave. När liksom slaven kastar sig i famnen då på den vita mannen. Och detta springer någonstans ur att Kanye West i våras sa i direktsänd TV att det var slaveri i 400 år. Det måste ha varit ett val. Och då flippar ju folk ur med all rätt. Så att han fick gå ut och be om ursäkt. Men folk gjorde den här parallellen. Så att i själva verket var det mer en Instagram-skratthistoria. Det här mötet med president Trump. Så... Men man undrar ju vad Kanye West har... Alltså, vad som händer där lite grann? Ja, det är nog många som undrar det. Ja. Vi får se vad det leder. Men han är en stor Trump-anhängare i alla fall. Ja, det är han. Anders Pilblad, vad fortsätter du med? Vi fortsätter med en väldigt uppmärksammad historia. Det här är den saudiska journalisten Jamal Khashoggi som gick in på konsulatet, Saudiarabiens konsulat i Istanbul. Utanför så väntade hans flickvän. Och han kom aldrig ut. Här har vi då en övervakningskamera som visar hur han kommer in. Han är inne för andra gången. Han behöver papper för att kunna gifta sig då med sin flickvän som är från Turkiet. Och hon står då alltså utanför och väntar. Men det här då är då den sista bilden vi ser på honom i livet, för han förmodas ha mördats inne på konsulatet. Vi vet ju inte ännu om det är så, men det är oerhört mycket som tyder på det. Och det här har blivit en gigantisk skandal och en... Förlåt, på det saudiska konsulatet i Turkiet, i Istanbul, Turkiet. Ja, precis. Han har historiskt sett stått den saudiska kungafamiljen nära och han har tillåtits vissa friheter som journalist. Men han har ju då kritiserat och lyft upp saker som inte fungerar i det saudiska samhället. Och det här att han jobbar då för Washington Post bland annat och skriver krönikor där. Och... Det här ses ju då som ett mord från staten om det här nu stämmer. Mm. Och det finns till och med då sägs finnas en inspelning på hur det här har gått till som då skulle kunna tyda på att Turkiet har buggat det här konsulatet. Man har sedan tidigare en konflikt med Saudiarabien som varit ganska långvarig. Det här är en märklig historia. Det är en rätt vidrig historia på väldigt många olika sätt. Det är en journalist det handlar om. Bara det att en stat i så fall, om det här stämmer, beställer ett mord på då en egen medborgare när man befinner sig utomlands, visserligen på ett konsulat, men ändå.
Det har blivit en stor skandal och det här blir verkligen någonting nu som skakar om Saudiarabien. Annars brukar det vara så. Saudiarabien vill inte att man ska lägga sig i någonting som har med deras interna angelägenheter att göra. Mm. De är nästan känsligare, ska jag säga, än vad Kina är när det gäller det. Jag får kritik utomlands. Men ofta... det här kan de, alltså det här måste de väl svara på. Det här kan de ju inte komma undan. Det är för extremt. Saudiarabien är ju som ett familjeföretag. Det styrs som en familj. Och det får väl ändå sägas att företag ska inte styra länder i grunden. Men nu är det så i Saudiarabien. Ja, vi håller naturligtvis fortsatt uppsikt över det fallet som är otroligt obehagligt. Mm. Det lilla vi vet än så länge. Malin, vi går vidare i nyhetsflödet från veckan. Jag tänkte att vi skulle börja med att titta på trailern för den nya millenniumfilmen The Girl in the Spider's Web. Mm. Så vi gör det. Who the hell are you? I'm a fan of yours. The CEO who beat up two prostitutes, but then got acquitted in court yesterday. Get me down! I'm transferring 20% of your cash to these two girls. I'm calling down to security. The rest, I'm transferring to your wife. Account number. Don't! 54912. Take your child and leave. He won't hurt you again. Ja, det är roligt att se dem igen på något sätt. Det här är faktiskt första filmen som görs med David Lagercrantz böcker om millennium. Ja, så det är lite spännande. Men en annan grej som väl ändå är den stora grejen, det är ju vem som spelar Lisbeth Salander. Mm. Vi har ju sett Noomi Rapace i rollen. Hon är för alltid Lisbeth Salander. Lite så är det bara. Och i amerikanska versionen så var det Rooney Mara. Mm. Så att jag var ju väldigt intresserad, vem blir det som spelar Lisbeth Salander? Det visste man ju sen innan, det är Claire Foy. Men det jag tycker är absolut mest spännande med henne, det är ju det här. Hon spelade ju drottningen av England i den här underbara tv-serien The Crown. Mm. Med den äran dessutom. Med den äran. Ja. Och då har hon valt då att gå från den här rollen till den här rollen. Och det är ju kittlande, så tycker jag, om man är skådespelare, att välja liksom motsats. Kan det bli med större motsatser? Mm. Och det tycker jag är väldigt spännande. Så att jag tänker att det här kan nog bli intressant. Och den som hon spelar mot, som spelar Mikael Blomqvist, är Sverre Gudnason, som är svensk. Eller han är ju född på Island och sådär. Men man får väl ändå räkna honom som svensk, tycker jag. Det gör så vi alltid när det går bra. Ja, det gör vi exakt. Medgångar. Nej, annars också. Så att jag tror att det här kan bli rätt kul par. Och det är lite nytt och lite Lite sådär att man känner att Noomi Rapace är Noomi Rapace. Och lite att man känner att varför måste de hålla på att byta Lisbeth hela tiden. Men det ska bli spännande att se vad de gör av det. Det tycker modigt jag och bra, tror jag, som skådis också, att byta roller så här. Ja, för att man inte hamnar så här som Helena Bonham Carter-facket, att det ska vara liksom alltid störda, är samma liksom. Och alltid. Ja, nej, jag tycker att hon gjorde en cool grej här. Ja, så vi får se om det håller sen när filmen väl kommer. 26 oktober är det för övrigt. Ja. Bra att veta. Ja. Anders? Ja, ska vi bara lite snabbt konstatera att det har varit börsoro som ni ser här på en kurva som går neråt på slutet av veckan på lite uppåt. Och det där säger väl någonting kanske om läget i världen just nu. Vi har haft en oerhört lång period av högkonjunktur. Mm. Och senast igår när vi hörde olika presskonferenser om det politiska läget i Sverige så sa Ebba Busch Thor att vi är i en högkonjunktur, att i det här läget har en samlingsregering, trodde hon inte på. Men alla på något sätt sitter nu och väntar på att en lågkonjunktur, att vi är på väg in i en, men man vet inte när. Och vi vet inte heller om den här senaste veckans oro faktiskt tyder på att vi är på väg in i en. Eller om det ligger längre bort. Ja. Och det värsta är ju att det blir självuppfyllande. Om alla börjar dra sig tillbaka i väntan på, så kan det ju bli så bara därför. Ja. Det får sammanfatta lite grann av veckans rubriker, som sagt. Stort tack Malin Collin, Anders Pihlblad, du är kvar under hela morgonen för att hålla koll på vad som händer i riksdagen i mötet mellan talman och Ulf Kristersson från Moderaterna.